Jag ska prata om kompetensutveckling. Jag har tidigare jobbat väldigt mycket i verktygsprojekt. Där vi har tittat på hur gör man hela värdekedjan duktig i Sverige. Och det finns ganska mycket data framtaget som jag vill att vi ska använda igen. Och idag har jag helt andra idéer än vad jag hade igår. Bland annat efter att ha pratat med Karin från Innovat och Lars från Chalmers. Så jag tycker att vi ska skapa ett nätverk, inte bara för formande verktyg utan också för hela innovatområdet, bearbetning och formande verktyg. Och vi ska använda de kunskaper som har tagits fram i det som jag kallar verktyg Sverige, ursäkta språket här. För att det är väldigt mycket gjort, men det är, tycker jag, som har varit ute och implementerat det här på industrin ett tag och inte hunnit med och sköta hemsidan och sådana saker. Det är ganska gammalmodigt. Så att jag ser på er fina hemsida på metalliska material. Vi behöver uppdatera det här också. Kanske tillsammans. Så det är egentligen det jag ville säga. Försöka ha med den här formande verktygsdelen in i metalliska agendan och ha möten ihop i innovatgruppen tillsammans med er inom metalliska material. Tack!